more number than 100. What is 22 meters? What? Nej, det är bra. Jag ska titta med hästen också. Men titta, nu är det en varv. Så. Nu lyfter jag bak. Vilket bak är var hon har fått sår i? Höger. Och så får du platsa. Nu vi kan gå någon annan. Då går vi fram här då. Då har vi nästa hål. Man måste ta alla fyra fötterna. Kom nu Roland. Kom Roland. Kan du prova att hålla i hoven om du håller med båda händerna? Kan du prova att hålla då? Och så släpper mamma. Håller du med båda händerna nu då? Vad snäll du var, Dolla. Så har vi en hov kvar. Nu har vi en. Kom, hoppa. Så, hoppa. Så har vi sista foten. Den var redan fin. Så bra.